polisen, de kom och jag visste att de ville prata med mig om något som de inte tyckte om. Och så kommer de där vid Sundstorget och säger, du, var du arg på polisstationen igår? Blev det något bråk där? Har du något emot någon där? Ja, Anna Tänka, sa jag. Och då sa de, du vet var gränsen går för att vara olagligt, för att hänga ut folk. Jag sa, ja, men min Facebook var blockerad i 2 dagar för att jag hängde ut henne på Mesta Koll. Men det är inte olagligt. Nej, men du vet var gränsen går och det kan bli olagligt och bla bla bla. Hon har ju inte hängt ut det, och det är inget personligt det hon gör och det de gör. Jag bara, nej men alltså, grejen är så här att hon har förstört mitt liv. Hon fick mig utkastad från min Knamagar-klubb. Och de har tänt på gränserna så in i helvete till att det de gjorde nästan blev nästan till olagligt. Mitt rum såg ut som Bagdad när jag kom hem. De skedde skjutsade hem mig. Jag var hemma efter cirka 4 timmar etc. Det finns säkert mycket mer jag ville berätta. Men det är lite, står lite stilla i huvudet just nu. Jag är på väg till Hemlösas hus. Precis som jag sa till dem när de frågade mig.